Hej Kristina! Hej hej! Kul att du kunde komma förbi Clouds studio här på Tech Days. Ja, jättetrevligt att få möjligheten. Är det första gången du är på Tech Days? Ja, det är första gången jag är på Tech Days. Ja. Vad tycker du? Vad är ditt samlade intryck? Jättebra, jättetrevliga och intressanta föreläsningar. Lite synd att det var lite trångt i lokalerna. Så det hände vid ett par tillfällen att jag inte kom in på just den föreläsning jag hade velat. Det är svårt att hitta den typen av lokaler i Sverige faktiskt som matchar. Vi är många. Ja. Det är väldigt mycket folk. Och det är roligt att det finns ett sånt intresse. Exakt. Det är det enda som jag tyckte varit negativt. Annars har det varit jättebra. Jättetrevligt och lärorikt. Kul att höra. Och kul att själv få lov att prata och delge sina erfarenheter till andra också. Du kommer från Ale kommun. Ja. En relativt liten kommun. Medelstor kommun. Och ni har en ganska intressant satsning som jag tänkte att du kunde berätta om kring framförallt då Lynk och vi nu ska prata lite molnbaserade tjänster. Jag har jobbat som IT-chef i Ale kommun drygt 1,5 år. Och när jag kom dit så upptäckte jag att det var en ganska spretig miljö. Man använde många olika tekniker och det var svårt att drifta och underhålla. Så då gjorde vi en liten strategisk utredning om vad vi skulle göra för vägval. Och det handlar ju naturligtvis om att vi ville ha en standard. Vi ville att alla skulle få lika IT-arbetsplatser i Ale kommun oavsett om man var anställd, lärare eller elev. Och att man fick bra integrationer emellan de olika verksamheterna. En väg in till Ale kommun som jag brukar säga. Med samma verktyg, det ska se likadant ut. Och eftersom det är en ganska så liten kommun så är det ju vanligt att man både bor, verkar och lever i Ale kommun. Och då är det också viktigt att man har åtkomst till de tjänster som man behöver inom IT. Så det gjorde att vi valde att gå då på en ny, helt ny Microsoft-plattform och migrera över all vår data, all vår teknik från Novell och Domino som vi har haft och även andra e-postlösningar inom skolvärlden. Då. Och inom skolan kommer vi då satsa på live-tjänsterna helt och hållet då. Även är det personal eller även utsträckning mot elever? Vi kommer att göra så att all personal i Ale kommun kommer ha Exchange-miljö och köra Office 2010 och Windows 7. Då. Medan eleverna kommer vi att erbjuda e-post på Live.edu och kunna använda SkyDrive. Men kunna spara sina betygsgrundande material på någon yta i Ale kommun då, så småningom då, i tanken. Och till detta då bestämde vi oss för att köra UC då, som kommunikationsplattform så att man skulle kunna chatta och så tänkte vi då. För det har vi ju använt SignTime tidigare i Domino då. Och så har man ju chattfunktionerna i MSN då på live-tjänsterna för eleverna. Så då skulle man känna igen sig oavsett var man var tänkte vi då. Då kom ju det här spåret med Lynk. Och eftersom vi har en egen växel i Ale kommun så såg vi ju möjligheterna, fördelarna att kunna integrera detta då. Så då bestämde vi oss för att vi testar och kör på detta. Verkar spännande. Och det kan jag säga nu när vi rullar ut plattformen. Så är det lite grann det som är moroten. Det som användarna tycker är kul och spännande. Man får en helt ny e-postmiljö. Men samtidigt får man den här Lynk-funktionen. Och man kan ringa och man kan köra videokonferens. Och man kan sitta hemma och med bild prata med varandra. Och dela på dokument och... Känns det som att ni har fått en stolthet för det ni åstadkommer eller det projektet som drivs? Ja, jag tycker att vi känner det. Just att man ser nu att nu försöker man satsa på IT, att vi har samma teknik som andra har. Man känner igen sig. Och även i framkant skulle jag säga. Ja, även ni ligger i framkant. Långt fram tycker jag absolut. Exakt. Sen finns det ju en viss rädsla för alla nya grejer. Hur ska jag klara detta? Och vem ska lära mig det här? Och hur ska alla informeras? Och de delarna då. Men när vi väl, nu har vi ju pilotat. Och den har gått bra. Ja, och den har gått jättebra. Och man märker att de tycker det är väldigt roligt och spännande det här. Och det ser likadant ut som hemma, inte annorlunda. Och just det här med chatten och att man kan ringa ifrån datorn och direkt att man får den möjligheten. Och det här med videokonferens. Och där har vi också då nu satsat på tillsammans med Komvux. Att köra video, alltså distansutbildning det, med hjälp av Lynk. Intressant. Så att vi har bland annat en utbildning där man lär sig till grävmaskinist. Ja. Och där använder vi nu då Lynk tillsammans med tre andra kommuner. Testa. Vad häftigt. Kunna köra
distansutbildning, ja, just det, den vägen. Jätteroligt. Ja. Har du fler spännande projekt på gång som där? Jag tycker det låter som ni är otroligt innovativa. Det vi nu vill få till, det är ju naturligtvis en väg in i Ale kommun. En SharePoint-portal. Mm. Där man via styrda roller, ja, ser det som jag behöver. Mm. Dels då som kanske anställd. Mm. Men, som invånare. Nej, eller som elev. Mm. Det ska se likadant ut. Mm. Mm. Och det håller vi på att kravställa nu och försöker jobba fram så att vi ska få riktigt bra interna och externa e-tjänster med hjälp av en ny portal i Ale. Spännande projekt tycker jag. Ja. Och med integration med Link också, ja, där kanske. Ja, det är bra. Ja. Stort tack för att du tog dig tid att komma förbi och prata med mig. Mm. Tack. Jättetrevligt.